Då hälsar vi Staffan Strömberg som är vd för IBT. Välkommen. Välkommen Staffan. Tack. Och inledningsvis Staffan, för de som inte känner till dig, kan du ge mig hisspitchen? Vilka är IBT? Gärna. Hisspitchen är att det finns väldigt specifika sjukdomar som kan botas med levande bakterier. Det finns inga sådana produkter på marknaden. De här sjukdomarna dödar och vi försöker ta fram medicin som ska rädda människor och undvika död. Det är liksom själva syftet med vad vi gör. Sen kan jag berätta mycket och då måste vi åka en väldigt långsam hiss för att jag berättar gärna om detaljer och så vidare. Men själva grundkonceptet är att det finns ett enormt medicinskt behov och det rör framförallt för tidigt födda barn. Där vi då tar fram ett läkemedel baserat på bröstmjölk eller som finns i bröstmjölk, en bakterie som finns i bröstmjölk som normalt ammande barn ger och vi ger det då till för tidigt födda barn där mammorna normalt sett inte kan använda sina barn. Väldigt enkelt men kan ha en väldigt, väldigt stor effekt för barnen. Och ni utvecklar ju en läkemedelskandidat för att förebygga nekrotiserande enterokolit samt förbättra så kallad feeding tolerance hos för tidigt födda barn. Lite mer specifikt, vad innebär det här problemet eller sjukdomarna hos för de tidigt födda barnen? Jo, då vill jag ta upp två aspekter. Alltså barn som är från vecka 25 till vecka 40 ska ju ligga inne i mammans mage. Och under den perioden så ökar barnens vikt inne i mammans mage normalt från ungefär 500 gram till kanske 3,5 kilo. Det är en enorm tillväxt. Alltså du sjudubblar på 3 månader din vikt. Och jag vet inte vad du väger, jag vet vad jag väger. Jag väger 80-85 kilo. Om jag skulle då sjudubbla min vikt så skulle jag på 3 månader någon gång på sportlovet eller mellan jul och sportlovet så skulle jag alltså väga över 500 kilo. Det är en enorm tillväxt. Det finns ingen människa, inte ens de som liksom är obesa, som äter så mycket mat att de växer på det sättet. Men det är det de här små barnen ska göra. Och det görs normalt sett då i kroppen genom att mamman äter och ger näringen igenom blodet. Genom navelsträngen. Så att barnen får näringen rakt in i sitt blodsystem och kan växa. Vad som händer när ett för tidigt barn föds, när ett barn föds för tidigt, det är att det kommer ut och vi måste klippa av navelsträngen. Så den möjligheten till mat finns inte. Och dessvärre så är det två ytterligare faktorer som försvårar situationen. Det ena är att barnen är inte byggda, är inte redo att äta eftersom de normalt sett inte ska det. Så magen är väldigt underutvecklad. Och det är hela barnet i stort, men magen är ett av de organ som inte är redo helt enkelt. Och det andra sorgliga är att det finns en massa patogener, det finns alltså elaka bakterier i en sjukdomsmiljö som hoppar in och koloniserar barnet istället för de bakterier som vi normalt sett, den tarmflora som vi normalt sett har i magen. Så vi har en situation då vi ska äta jättemycket, då barnen inte är redo och ligger i en miljö där det finns massa patogener. Och det gör att det uppkommer en rad sjukdomar så som necrotizing enterocolitis, men också att alla barnen har problem med matintaget. Alltså tillväxtkurvorna. Och hur stort är det här problemet? Eller med andra ord, hur stor är den potentiella marknaden? Ja, den är ju enorm. Vi har ju tittat på värdet. Utan att marknadsföra så har vi låtit då genomföra marknadsundersökningar. Vad vi såg, vi gjorde det i USA och vi tittade bara på vad är man beredd att betala för en produkt som skulle reducera necrotizing enterocolit som du var inne på. De siffror vi fick tillbaka där var att vi kan förvänta oss att sälja för 360 miljoner US-dollar enbart på det claimet och enbart i USA. Så till den bilden ska läggas dels att jorden är större än Amerika och dels att vi har en effekt som är generell, att alla barn måste få en bra tillväxtkurva, inte bara att vi motverkar den här sjukdomen som är dödlig och väldigt allvarlig som heter necrotizing enterocolit. Så att vi vill göra mer marknadsundersökningar för att ge siffror i relation till de 360 miljoner US-dollar.
så vill vi ta fram nya siffror. När vi pratar med FDA eller vi pratar med key opinion leaders så säger de att jo, men alltså allmän matning, att få till tillväxten, det är värt, det är mycket mer pengar och mycket mer mänskligt lidande än vad necrotizing enterocolitis är. Och nu pratar vi, alltså necrotizing enterocolitis är ju den kanske nummer ett orsaken till att barn dör i intensivvårdsavdelningar runt om i världen. Så att vi pratar en jätteallvarlig situation och vi pratar en jätteallvarlig situation fast väldigt bred i generella termer. Vi vet till exempel att vi förkortar, eller data som finns på Lactobacillus reuteri visar att man förkortar sjukdomsvistelsen med 10 dagar ungefär. Och om man gör det och vet vad det kostar att ha ett barn på intensivvårdsavdelning, så förstår man att om det gäller generellt alla de förtidfödda barnen som finns, så är det här en jättestor produkt, om man nu kan ta hem den potentialen. Så det tror jag inte vi behöver. Vi kan prata om den är så här stor eller om den är så här stor, men att den är stor och finns ett behov, det är redan fastställt. Och om vi kikar på 2020, så här långt så har det varit ett väldigt turbulent år. Hur har er verksamhet påverkats av covid-19? Ja, alltså i början, för nu är det ju februari-mars, då var det ju i princip bara att inga visitors till sjukhus, vi kunde inte transportera saker. Det var väldigt, vad ska vi säga, oklart som det var för alla branscher. Vad vi har lyckats göra är att vi har lyckats hålla alla de sjukhus som vi hade inkluderat innan covid slog till, har vi lyckats hålla igång. Med undantag av ett spanskt sjukhus som vi har faktiskt, de har lagt ner hela sin intensivvårdsavdelning där för barn. Så att den går inte att hålla igång. Men alla de som sjukhus som vi hade då har vi lyckats hålla igång. Och det har vi gjort genom att vi har jobbat väldigt intensivt och väldigt hands-on. Vi har pratat med alla, vi har pratat med sjukdomsledningen. Vi har sagt att vi har ju barnen till exempel som vi har, de är ju redan inne på sjukhuset. De föds ju på sjukhuset, så det är ju inte så att det ska komma en massa patienter för att delta i en studie, utan de är ju i redan på sjukhuset, så vi tillför ingen risk, smittorisk och så vidare och så vidare. Och det har vi lyckats med. Så det är vi glada, väldigt glada för. Vad vi inte har kunnat göra, det är ju att vi inte har kunnat resa runt och vi har inte kunnat delta på konferenser och vi har inte kunnat, jag menar, nu sitter vi här digitalt så, och det har tagit tid att etablera det, men i förra veckan hade vi ett investigators-möte och där hade vi 110 participants, så 110 som ringde in och så sitter vi här och pratar och informerar och så. Så att intresset finns där ute, det är bara att det tar lite längre tid att connecta alla grejer som ska connectas. Så mycket jobb, mycket mer jobb, och det är klart att det är ansträngande för en liten organisation att liksom få massa extra uppgifter att hålla på och pyssla med. Men det viktigaste av allt är att det vi ser i studien i form av det vi ser vad vi kallar farmakovigilans, alltså de adverse events och sånt som rapporteras, det verkar funka, rapporteringen verkar funka, vi ser ingenting som oroar oss där heller. Vi har genomfört en rad som är förplanerade safety-analyser, och de har vi då kommit igenom och gått vidare med studien. Vi har också sett att liksom själva systemen funkar, att intresset finns där ute. Så att vi vill bara dra bort covid som ett plåster och sen så gå i mål med den här grejen. Men som sagt, när det sker, det ska inte jag uttala mig om. Och vad gäller läkemedelskandidaten IBP9414, så befinner ni er i en fas 3-studie. Hur går det arbetet? Jo, men det går ju, det är ju egentligen det jag har beskrivit där. Det går väldigt bra. Alltså det vi ser, vi har ju våra endpoints, vi har validerat en rad saker, vi har diskuterat med myndigheterna hur vi ska mäta effekter och sånt. Och det arbetet går väldigt bra. Vi ser att vi kommer framåt på det sätt som vi hade planerat. Det som är ju då covid, att det går lite långsammare. Men det är igen väldigt viktigt att säga det att Vi betalar sjukhusen, vi betalar vår research organization, det vill säga de konsulter som är ute och besöker sjukhusen och sånt som vi då betalar. Vi betalar dem i princip vi betalar per barn som är inkluderat. Och eftersom vi då, om det går lite saktare, ja då går det ju lite saktare, men det betyder ju inte att våra pengar tar slut.
Så de pengar som vi tog in för att genomföra vårt kliniska program, de pengarna räknar vi med ska räcka även om covid fortsätter en längre tid. Och det är väldigt, väldigt, så att säga, det är väldigt skönt och bra att vi vet att vi kan faktiskt jobba på, att vi kommer komma i mål under liksom, de förhållanden som råder. Och att det är klart att om covid dödar alla människor, då kanske vi också dör. Men så det ser ut, så att säga, och vi talar om att ja, men under 2021 då bör vi kunna kanske se en lättnad i covid. Om det sker i april eller om det sker i september, ja, det spelar inte oss så stor roll. Om du förstår, men det är klart att det spelar roll, men det spelar oss inte en vital roll, om jag uttrycker mig så. Mm. Och om vi blickar framåt lite då istället, vad kommer ni lägga mest fokus på den kommande tiden? Jo, vad vi måste göra nu, det är ju, och det är också kopplat lite grann till covid, det är ju då att när vi ligger i det här läget, då kan vi förbereda oss för marknaden. Det är ju så att vi måste etablera distribution. Vi måste se till så att vi har en supply chain som står pall för en världslansering längre fram då, när vi ska ut till Kina, vi ska till Europa, vi ska till alla delar av världen. Så vi måste ha ganska mycket kapacitet, därför att vi räknar med att många människor kommer vilja köpa den här produkten. Så det är sånt vi ska fokusera på, supply chain. Vi ska också fokusera på att förbereda marknaden, och det kan vi göra genom partnerskap eller genom att själva göra saker på marknaden. Det är sånt som vi ska överväga. Och sen har vi även då, vi har ju ett annat program som heter 10-16 som handlar om gastroskisis, en annan sjukdom då tarmarna är förstörda på barn, kan vi säga, eller mår dåligt och som gör att barn är väldigt sjuka. Det är ett program som vi har talat om, men det programmet har vi inte börjat med som vi kanske hade planerat att göra eftersom vi har fått covid och fått så mycket mer arbete. Jag hoppas att vi kan fokusera på det i framtiden. Men låt mig återkomma om det. Och avslutningsvis, vad gör enligt dig IBT till ett intressant bolag att investera i? Ja, om vi tittar på den vetenskap, alltså den clinical science, alla de studier som finns publicerade, och det är ju tillgängligt för alla, där vi ser att Lactobacillus reuteri tar hand om eller minskar risken för det här med necrotizing enterocolitis, den här dödliga sjukdomen, samt gör att barnen mår bättre, magen funkar bättre, de kan lämna sjukhuset, de dör inte av andra sjukdomar som blodförgiftning och sånt. Om du tittar på den datan och så tittar du på att det här finns ett bolag som är det enda bolaget eller ett av de få bolagen som ligger i det enda bolaget som ligger och utvecklar mediciner till för tidigt födda barn som använder den här teknologin som är publicerad. Ja, då kan man ju bara säga så att okej, okay, de verkar ju göra rätt på IBT, de verkar komma framåt. Vi vet ju att de har gått igenom fas 2 och fått gå in i fas 3 från med FDA och massa andra myndigheter. Ja, så att om den här datan som finns här borta, om den kommer ut här borta, då kommer IBT ha en fantastisk produkt på marknaden. Jag ser det som väldigt troligt. Och det är därför som jag är engagerad i det här. Och det är det jag hoppas att andra människor också kan tycka är spännande. Göra någonting bra för människor och samtidigt göra någonting som kan spara massa pengar åt människor. Och då kan man sälja den produkten ut. Mm. Då tackar vi dig, Staffan, för din tid och fortsätt lycka till i framtiden. Tack! Nu ska jag gå och jobba. Hej!